Pia och Lili samlade upp den efter sina matchen. Jag har tre goda saker att säga och meddela er. Vi har gått vidare. Yes! Vi får stanna kvar, vi behöver inte resa. Yes! Vi ska spela mot världens bästa lag, USA. Du vet, jag tror det skulle bara brista. Världens bästa! Landslag står på andra sidan planen. Känner du nu? Den känslan var så viktig. Vi ska spela mot världens bästa lag och de här bara gillar det. Vi ser allt om känslan vi hade där och då och tron på vad vi kunde göra. Liksom. Vi var beredda. Vi var redo. De hade allt att förlora och vi hade allt att vinna på något sätt. Så den långa dagen på Vexenius. Kan vi inte se vi? Vexenius som har vi gjort! Vi har redan så mycket! Förlängningen slut, det är en rysare i Brasilien. Alex Morgan tar hand om den första straffen för USA. Henne har jag stenkoll på. Och nästan står och ler liksom. Att jag vet något som inte du vet. Morgan är det mål! Vilken räddning! Ja, det är riktigt bra räddning. När jag tittar upp så ser jag att Hope står inte målat. Handskbyte, det verkar ju vara riktigt övertygad. Då förstår jag att nu är det något fuffens hon håller på med. Får att låta Dahlqvist få fundera lite extra då? Om det är någon som gillar och älskar detta läget så är det Lisa Dahlqvist. Du kan nog hålla på hur länge du vill och greja med dina handskar. Jag är laddad, men jag kommer sätta min straff oavsett vad du håller på med. Mot toppzonen, om en plats i semifinalen. Det är en speciell låt som Pia också använt i sina inspirationsfilmer som vi brukar titta på innan vi åker till själva arenan. Vi ska ta över världen. Vi ska bli mäktiga. Hur hon sjunger om drömmar som man haft sedan man var liten. Det kändes som att den låten inspirerade och gav oss extra energi till vad som komma skulle. Vi har gjort någonting som ingen annan har gjort. Då passade hennes Lales ord i goda så perfekt. Thank you.
Jag tycker att det vi gjorde i somras var helt, helt enormt. Och Lale som kommer hit för oss och vi delar med hemma hos, hon är en fotbollstjej. Och jag tycker det här är jättestort. Och jag tycker Lale personligen är en sån underbar människa som står för något så fint. Och det tycker jag vi gjorde så himla bra i somras, att vi verkligen såg varandra som människor. Så här, så. Ja, jag vet inte, det blir bara fint. Ja, härligt. Pia, kom hit. Jag blir också rörd, det blir inte det här. Nu är det så att vi har bara tagit oss förbi kvartsfinalen och det gjorde ju väldigt... Får jag låna din mikrofon här? Så gör vi. Så. Nu ska ni få höra Pia också. Det är två mikrofoner vi kollar på. Vi tog oss förbi kvartsfinalen nu här och sen gjorde du väldigt klart för alla vad som skulle hända. USA skulle hem och ni skulle till Rio. Maracanã stadion, 70 000 på läktarna. Hemmanationen väntade. Hur var det att tåga in den? Något alldeles unikt. När man har längtat efter någon sak så stort och få spela fotboll. När folk inte bara ser inlägget utan hör inlägget. Och det bästa är ju att vi går hela vägen till finalen. Det är svårt att beskriva, men jag är så oerhört stolt över det här lirarna och över svensk damfotboll. Och nu så ska vi titta tillbaka på den där rysaren igen. Lisa Dahlqvist vandrar fram. Får den på mål, sitter den, då går vi till final liksom. Nu har vi gått till höger hela tiden, Marra. Vi får se vad Dahlqvist väljer. Det är samma människor som står där. Och jag tänker i mitt huvud, jag säger till de andra, jag bara... Rullar vi är i final. Svenska bänken känner förväntan, förhoppning. Jag är otroligt stolt och glad över att... Att det gick som det gick. Att man äntligen får lov genom hela sin karriär uppleva någonting så stort som en final i ett OS. Det är magiskt. Och det blev ett historiskt silver. Din kyla blir man verkligen avundsjuk på. Men det här betyder också att ni fick ha mot folkets jubel i Kungsträdgården. Hur var den upplevelsen? Oerhört häftig. Få komma hem och varit i en bubbla och mötas av svenska folket, det var oerhört häftigt. Hur häftigt? Ja, men superhäftigt. Det är som att stå här framför er tillsammans med det här otroliga laget och bara höra applåder och att alla tycker att det är häftigt det vi har uppnått. Anders, jag tror att vi har några funderingar där ute i publiken. Ja, normalt sett så brukar vi inte ta publikfrågor så här, men det är faktiskt en riktig fotbollsnörd här borta som har viftat handen säkert i 15-20 minuter vi ställer en fråga här, så jag ska bara gå bort till den här nörden. Hej! Hej du! Trevligt. Ja, det tycker jag om. Kör, Stefan! Grattis! Stort, stort grattis. Alla är så oerhört stolta över er. Det var en ära att få möta er efter när ni hade kommit hem. Det är bara synd att ni håller oss på halster så mycket. Jag blir ett år äldre varje match och jag har inte råd med det i min ålder. Men jag har en fråga. Nu vet jag att ni är bespetsade på att slå Tyskland här nu nästa år. Anta att ni vill ha revansch. Har ni någon hälsning som jag kan ta med mig till Angela Merkel när jag träffar henne nästa gång? Ja, hälsningen är watch out. Vi har en chans att vinna denna match. Duger det svaret? Det duger, absolut. Ja, jag tycker verkligen ni är värd ytterligare en applåd. Det svenska damlandslaget, historiska OS-hjältar. Om bara en liten stund så kommer någon utav er kliva upp här på scenen och ta emot det finaste pris man kan vinna som svensk kvinnlig fotbollsspelare. För vi har sparat det största till sist, diamantbollen och guldbollen. När vi är tillbaka så går vi...